sätter dem på testa igen. Ja, och idag behöver ni challenge med armbåge. Senast vi körde med en 45 man, det tog, vad var det för dig? Det var något löjligt, 50 sekunder. Ja, jag tyckte att jag kommer inte ihåg. Så idag så dubbar upp och kör på lite grann. Och se vem som kan få det nästan snabbast. Ja, vi är ju inte extrema på något sätt. Så. Ja, men du brukar snabbare på vad jag äter. Ja, jag brukar kunna äta längre och mer, men, ja, men du är snabbare på vad jag äter. Det kanske stämmer. Och vi tänkte köra den på tid också. Ja. Då går jag in på. Dessert. Skumtomte. Läsk. Läsk. Det vill säga det finns som alla, vad heter marshmallow? Ja. Skumtomta då, att ja, ja, de där jävla ljudgrejerna. Ja. Och vi börjar närma oss ljud som måste pröva skumtomte. Shakey, shake. Det här är jag faktiskt inte intresserad. Jag tror den är jättegod. Mm, det tror jag. Speciellt om jag gillar den skumtomten. Gör du det? Ja, jag har ingen emot den. Okej. Ja, ska vi hoppa in? Ja. Vi startar med tiden. Nu! Nu får jag dricka. Åh, vad god. Jag glömde en liten grönsak där. Jag är väldigt stor på tuggen. Så är min slut. Vi tar andra den. Ja. 3 minuter och... Ja. Nej. 3 minuter och 5 sekunder. Ja, så går det till tuggen då. Va? Ja, det gör vi något till. Mm. Jag vet inte ihop det. Ja. Jag tror det börjar vi. Det var mycket bättre än senast. Mm. Det var det. Senast var inte god. Nej. Men jag trodde inte att jag skulle vinna så där stort över dig. Nej. Ja, det gick väldigt mycket. Du hade på 0-2-0-8. Mm. Jag trodde inte det skulle vara så stort för dig. Ja, det var inte svårt. Men jag kan, som sagt, jag kan inte äta lika snabbt som det. Jag vet inte om du kan svälja stöd till eller någonting, men... Ja, det kanske jag kan. Den är så jävla god, den där drickan alltså. Ja, jag vet inte om jag tycker den var så god. Jag tycker den är skitgod. Ja, du har prövat den. Nej, men nu säger jag... Ja, jag tror att... Jag tyckte att den var jättegod. Är du nöjd då med det?
Ja, ja, det, jag tror jag hade för höga förhoppningar så att det smakade. Ja, det smakade inte dåligt på något sätt. Om vi har lite nytt här så ni kan swisha på det numret. Jag lägger upp en bild där. Om ni vill donera någonting till oss, eller hur? Ja, jag måste... Men... Ja, får jag säga, lämna en tumme upp så ses vi nästa gång.